Cas9, den nya revolutionerande upptäckten. CRISPR står för Clustered Regularly Interspaced Palindromic Repeats och är en del av en arvsmassa hos virus som innehåller dessa palindrom som gör att bakterier kan identifiera detta och därmed förstöra inkräktare som del av sitt immunförsvar. Cas9 är också ett enzym, eller protein, som ingår i bakteriens immunförsvar och förstör virusets arvsmassa. Ja, den här teorin utvecklades 2012 av 2 stycken forskare, Jennifer Doudna, som är en amerikansk biokemist, och Emmanuel Carpentier, som är en fransk biokemist och mikrobiolog. Jennifer Doudna forskade med sitt team kring CRISPR och Emmanuel Carpentier forskade med sitt team kring Cas9. De två forskarna träffades på en konferens i Puerto Rico där de började prata om sina upptäckter och de insåg att det fanns ett samband. De kom då fram till att båda de här komponenterna är en del av bakteriens immunförsvar mot virus. Och de bestämde sig då för att börja jobba tillsammans med det här. Det är alltså en mycket exakt gensax som klipper sönder DNA och gör det inaktivt. Jag ska då förklara förenklat vad Cas9 och CRISPR gör helt enkelt. Det börjar med att virus infekterar en bakterie och skjuter in dess nukleinsyra i bakterien. Sedan så identifierar bakterien då nukleinsyran och förstår att det är främmande DNA. Och det är en del av detta som kallas för CRISPR. En RNA-kopia görs sedan av DNA och sparas i CRISPR-kartoteket heter det. För att det snabbare ska gå att förstå att det är virus vid framtida infektioner. På samma sätt som vår kropp sparar antikroppar mot olika antigener. Cas9 här hämtar sedan RNA-kopian och hittar dess motsats, som i detta fallet är den här biten. Och detta är då virusets DNA och allt detta, men det är just det här CRISPR som Cas9 kan paras ihop med. Och sedan klipper det sönder det och gör så att hela virusets DNA fallerar. Så alltså, från början. Viruset infekterar bakterien. Bakterien identifierar det och förstår att det är främmande DNA. En RNA-kopia görs som sedan sparas i CRISPR-kartoteket. Sedan hämtar Cas9 den här RNA-kopian och hittar motsatsen och förstör det. Vad är det då som gör att bakterien kan känna igen det här virus-DNA som kommer in? Jo, det finns ett enzym som heter Cas3. Och Cas3 är ett ATP-styrt helikas. Alltså helikas öppnar upp DNA-strängen. Det här Cas3 känner igen palindromet i DNA. Här har vi CRISPR som är palindromet. Det är det som Cas3 känner igen alltså. Och när den har då identifierat detta så öppnar den upp själva DNA-strängen så den separeras från varandra, bryter bindningarna mellan nukleotiderna. Sedan ansluter ett enzym som heter Cas1 och Cas1 transkriberar virus-DNA till RNA-strängar, flera stycken. En av de här strängarna kan hämtas upp av Cas9-enzym och förstöra direkt, som Therese kommer att prata mer om senare. Och en eller flera strängar sparas i CRISPR-kartoteket som är en slags lagringscentral. Som sagt sa Amelia att Cas9 är det enzym som hämtar RNA-strängen i CRISPR-kartoteket och därmed aktiveras. Så att den vet precis vilken sekvens den ska klippa i det främmande virusets DNA och därmed förstöra den. Då Cas9 klipper i virusets DNA och förstör dess struktur kan förstöras hela DNA-molekylen och viruset kan inte fullfölja sin infektionsprocess och immunförsvaret hos bakterier har fungerat. Cas9 har som sagt aktiva ytor, lik alla andra enzym, för att kunna aktiveras och fullfölja dess funktion. Skillnaden mellan Cas9 och andra enzym är att Cas9 kan programmeras då aktiva ytan hos just Cas9 binder in till en RNA-molekyl. Då ytorna inte är specifika ger detta möjligheten att
RNA-kedjorna kan se olika ut och därför appliceras till olika målsekvenser på DNA-molekylen. Andra enzymer som också har förmågan att klippa i DNA-molekylen klipper alltid i samma sekvens oavsett hur molekylens struktur är och kan därför inte anpassas till olika gensekvenser som Cas9 kan. Denna metod kanske kan bota svåra sjukdomar såsom Huntingtons sjukdom, diabetes, sickelcellanemi, leukemi, schizofreni. Eftersom att sjukdomarna som jag precis nämnde orsakas av ett fel i gensekvensen. Ja, och detta gör då att man vet vilken den felaktiga sekvensen är i människans DNA och man vet hur den ska se ut i en frisk kropp. Så kan man då med hjälp av Cas9 förändra detta och göra cellen frisk igen. RNA-strängen som kopplas till Cas9 är som Therese sa tidigare kan vara vilken som helst. Det behöver inte vara någon specifik och därför kan den här RNA-strängen vara en som parar till den felaktiga sekvensen. Om vi säger att den här biten i DNA är den sjuka genen kan man då koppla en RNA-sträng som parar till den här sjuka genen vilken Cas9 sen kan hitta och klippa upp. När den sen är uppklippt så kan en ny frisk gen tillsättas eftersom man visste vilken den friska genen var. Och på så sätt kan cellen tillfriskna från sjukdomen. Ja, detta arbetet är då inte slutfört än utan det finns fortfarande mycket mer forskning som behöver tillämpas för att det ska fungera i verkligheten och kunna bota sjukdomar. Man säger att ungefär minst 10 år innan det kommer att finnas ett klart botemedel mot de här sjukdomarna som jag nyss nämnde. Tack för er uppmärksamhet och tack till Jennifer Doudna och Emmanuel Carpentier som har kommit på denna fantastiska uppfinning.